Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Great character to turn this 2-0 game to our advanced. Really good everybody. A lot of guys who deserve this. But today I'm gonna give it to a guy who took a lot of penalty shots. Osten. The English isn't working for the moment, so good fucking game, boys. Straffseger mot Karlskrona. Hur har det varit där längst bak under matchen? Hur skulle du beskriva läget? Nej, men jäkligt kul att spela igen och tycker vi gör en bra match. En tuff andra period med mycket utvisningar. Men vi kommer tillbaka när vi ligger under med 2-1 och gör 2-2 och har ett par bra chanser i slutet där vi lika gärna hade kunnat vunnit på full tid faktiskt. Går till förlängning och straffar. Hur gick tankarna precis innan straffarna slogs? Nej, bara ut och köra och göra precis som på träning. Fokusera på mig själv. Och sen, det är klart man hoppas såklart när sina egna grabbar går in att de ska sätta den och kan pusta ut lite. Men det vart ett par stycken och de gjorde ju mål. Både Nowick och, Nowick och Trevor. Men till slut så det var skönt. Drew Paris kommer tredje gången på raken. Hur går tankarna just då? Fan, inte han igen. Nej, men jag kände väl att nu måste jag verkligen ha honom. Och jag tror väl att han skulle försöka skjuta högt istället och göra någonting av det. Men försökte väl vänta ut honom precis som de andra straffarna. Men han kändes ganska avig och gjorde det bra. Tack så mycket och lycka till i fortsättningen. Tack. Jens Holmström, seger över Karlskrona. Din prestation då, vad har du att säga om den? Med lagets prestation tyckte jag var riktigt bra. Vi har en kort stund i första där vi faller ihop lite, där de får skölja över oss. Vi startar bra, sen vet jag inte riktigt vad som händer, men vi tappar till att lite de sköljer över oss och är bättre än oss under den tiden. Men annars tycker jag vi gör en gedigen match. Vi krigar, vi kämpar, vi ligger rätt, vi gör rätt hela tiden liksom, och tycker vi hade mycket väl. Återigen, som många andra matcher, tycker jag vi hade kunnat förtjäna få 3 poäng den här matchen. Men nu låg vi under med 2-0 ett tag och vi vände ändå och få en extra poäng på det. Så det är riktigt starkt att vi tar med oss det liksom. Ja, vad är det som gör då att vi tar de här sadden och tar till straffar och sen så får vi med oss allting? Är det någon lagmoral eller hur skulle du beskriva den känslan där ute när man går in i sadden? Jo, men det är det. Alltså, vi har ju bra driv i gänget, det har vi. Och känns som vi är bra tränade liksom. Vi orkar och vi kör jäkligt hårt. Och jag tror att många lägen blir att vi kör jäkligt hårt med dem i 3 perioder. Och sen orkar vi verkligen köra i förlängningen också. Det behöver inte bara vara det. Jag säger inte de andra är dåligt tränade liksom. Men vi har ändå, vad har vi, 4 eller 5 vinster i sadden nu och straffar. Vi har inte förlorat en enda, tror jag. Så jag menar, någonting gör vi ju rätt. Jag vet inte vad det är, men det känns bra i gänget när vi kliver ut där. Och framförallt så vågar vi ju spela när det är förlängning också. Vi vågar lägga de här straffarna. Det är inte bara folk som går in och skjuter mellan benen. Liksom, utan vi går in och man försöker göra sin grej. Liksom. Målskytter de med. Har du lust att beskriva målet för oss? Jag vet knappt vad som händer. Jag ligger väl och brottas med någon i hörnet och sen är jag på väg mot mål och så dimper pucken bara ner. Men ja, jag tycker den femman vi spelar idag med Bjerkelius som center och Noe på kanten, så fick jag komma ut på kanten igen. Vi fick det bra snurr. Vi rörde oss bra. Vi fick bra tryck på kassen. Vi pratade innan om att kanske göra det lite enklare än vad vi gjort tidigare. Och jag tycker vi håller oss till det och vi skapar jäkligt mycket tryck och får fast den under längre perioder. Och ja, i slutändan så betalar det sig genom två
två skott från back och retur och mål liksom. Det kanske inte inga vackra hockeymål, men det är hockeymål och det är så man får med sig poängen. Tack. Mattias, tankar direkt så här efter straffseger mot Karlskrona? Nej, det är klart att det är skönt att komma tillbaka från en 2-0 underläge. Jag tycker inte vi förtjänar att ligga under med 2-0, utan vi studsar lite emot där och vi spelmässigt tycker vi gör det bra långa stunder, men får ingen utdelning till slut, så kommer det äntligen där det slutar av andra när Novik tar en retur och raka innan. Och sen tredje så, ja, vi måste ju lägga på ett kål och liksom satsa det som går. Och lite samma där, skott, retur. Det är mycket så som morgonen blir då. Och det är det vi tjatar om väldigt mycket på grabbarna. Att det är bättre att ta för mycket skott än för lite skott. Och liksom verkligen driva på kassen. Och idag är det ju två sådana mål. Och det är det som gör att vi kommer tillbaka in i matchen. Jag hade varit grymt besviken om vi inte hade tagit poäng idag. För jag tycker verkligen att vi förtjänade poäng. Och till slut så kommer vi tillbaka. Ja, en perfekt summering och vi tackar och gratulerar till ytterligare två poäng på kontot. Tackar.